Oh, really? Oh, shit! Fucking... Oh, shit! Ah! Ah! Bitch in the F-Man choke. Oh! What the fuck? No way! Oh, dude! Fucking head choke! Oh! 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 Fucking thing! Fucking stick in the head, man! Oh, shit. Oh! Oh! Fucking bullshit, dude! Oh! Hey, Nick! What? Oh! Bucket? You hit the fucking bucket? Oh, I came. Jonte, du måste komma hit till ljuset så att du kan komma tillbaka. Kommer du hit så får du äta en liten kaka. Så snälla Jonte, kom tillbaka till Söderala. Om du inte kommer så kommer vi anfalla. Om du inte gömmer dig för mig, för jag kommer in i skogen och hittar dig. Så kommer Jonas och leta dig nu och kalla dig för fett nu. Så Jonte försvann iväg. Han försvann iväg. Han lämnar oss för att han är homofag. Han kommer ej tillbaka. Ej tillbaka. Han stannar tills han är rund som en kaka. Alla kommer snart.